Jag ska bestämma värdet på det här uttrycket, 4 minus 2A, om A är lika med 3,5. Det betyder alltså att jag byter ut det här a mot 3,5. Så då får jag 4 subtraherat med 2 multiplicerat med 3,5. 3,5 gånger 2 det är lika med 7. Så jag får då 4 minus 7. Och det här är alltså lika med minus 3.